2236 eller 2214. År 1950 var antalet anmälda brott i Sverige 200 000 under ett år. År 2000 hade antalet brott per år ökat med 500. Okej, hur många brott anmäldes år 2000? Jag undrar hur många är det nu? Hur många procent den har ökat sedan 2000? Kära någon. Okej. Ska vi titta? Förändringsfaktor. Kom ihåg att vi börjar från 100% fortfarande plus 500%. Så har vi 600%. Och det är, dividerar vi med 6, då är det 6,0. 0,0 om ni vill, eller våra 6, det är okej också. Så nya värde. Nytt värde. Så har vi 200 000. Förändring så, det spelar ingen roll. 200 000 multiplicerar med 6. Och det är 1 200 000. 12 ju. Ja. 6 gånger 2 är 12. Så 12 med 5 nollor. Så det måste vara 1 200 000 brott registreras. Oj, vad mycket. Okej, ska vi titta om det är annat sätt, så har vi 100. Motsvarar 200 000. Stycken ser vi. Ja. Kan vi väl direkt, ni behöver inte göra 1% där. Kan vi väl göra 500%? Det måste vara 200. 1000 multiplicerar, nej, 1 till 0. 200 000 multiplicerar med 500. Så får vi. Med 5 menade jag. Förlåt. Inte 500. Med 5 bara. Därför det är 100. Multiplicerar med 5 så får vi 500. Så vi måste plussera också det med 500. Så det här är 1 miljon. Stycken. Brott då. Och det nytt värde nu. Värde är lika med. Har vi 1 miljon. En till. Och därmed 200 000. Då blir det 1 200 000. Brott. Anmäldes. 2000. Jag undrar hur många nu.